Microbit är ju en liten minidator som du lägger in programvaran i själv. Så att den är tom på program och du skapar programmet själv i din egen dator och för över ditt program till Microbiten. Idag har vi jobbat med ett arbetsområde kring transporter. Och det är ett stort arbetsområde som vi har varit på med länge, som har mynnat ut i att vi programmerar. Så eleverna har under arbetsområdet fått titta på konsekvenser som transporter medför för människa, miljö och samhälle. De har också fått titta på drivkrafter, vad som har drivit utvecklingen framåt. Och nu får de jobba praktiskt. Så det de har gjort den här lektionen, det är att de har fått välja om de vill skapa ett larm till sin transport eller om de vill göra trafiksignal för sin transport. Så det ska de programmera. Ja, vi bygger en bil som när man öppnar dörren så ska ett tjuvlarm gå. Och vi tänker att vi ska göra så att vi bygger ihop bilen av kartong och sen så ska vi typ försöka få ett sätt så att när man öppnar dörren så ska det kunna typ dra så rör microbiten sig. Och då så kommer det börja skjuta. Så ja, det är typ vår idé nu. Och nu håller vi på att bygga ihop bilen. Och så har vi en ritning hur det ska se ut. För vi har programmerat klart också. Hur tycker ni det är att använda programmering i teknik? Det är kul. Lite nytt. Men det är kul för man får lära sig nya saker. Och typ hur... Alltså, många grejer som vi programmerar med, till exempel LED-lampor, det finns ju också i vardagen. Så det är ju kul hur man vet hur de gjorde det liksom. Sånt. Så det känns roligt att hitta på liksom nya grejer och sånt. Teknikämnet handlar mycket praktiskt om att pröva och ompröva. Och att du prövar dig fram och att man inte ska vara rädd för att göra fel. Och att man prövar och sen också att det mynnar ut till en fysisk konstruktion. För en del i teknikämnet är att du faktiskt ska göra fysiska konstruktioner. Vi ska även göra digitala konstruktioner. Men i det här läget som vi har gjort nu mynnar det ut i en fysisk konstruktion. Jag tänker när man jobbar digitalt på det här sättet, nu jobbar de med programmering. Det blir ju inga konsekvenser om du gör fel. Utan de kan pröva och ompröva hur mycket som helst. Vilket gör att jag hoppas att de inte blir rädda för att pröva och ompröva. Med tanke på att det är en sån stor del av det praktiska delen i tekniken. Det vi har gjort under lektionen nu idag, det är att vi har jobbat med lysdioder. Då behöver man också motstånd till. Och vi har jobbat med summer. Och sen behöver man lite ledningstråd bara. Och så har vi microbiten. Så att det behövs inte så mycket material men ändå kunna nå ganska roliga funktioner med det i detta arbetsområdet. Jag tror att man behöver våga. Att kasta sig ut lite grann. Skolverket släpper snart en kurs på deras portal där man kan jobba och få grunder. Man kan också titta på vad andra lärare har gjort så att man jobbar kollegialt med det. Sen behöver man inte vara rädd för att eleverna kan mer än vad vi kan. För man lär av varandra. Så att jag tror att det handlar mycket om att våga. Jag kan inte allt, men vi kan lära oss tillsammans.